Ja, två män och en tonårsflicka stod alltså åtalade, misstänkta för mord, grovt rån och grovt övergrepp i rättssak. Och nu döms alltså 22-åriga Viktor Larsson till 16 års fängelse för mord. En 21-årig man döms också för bland annat grovt rån till 5 års fängelse. Den här händelsen inträffade ju i juli förra året på Hjalmar Brantingsplatsen, vilket är en knutpunkt på Hisingen i Göteborg, precis vid Backaplan, och både offret och gärningspersonerna ska ha hoppat av samma buss under natten mot den 17 juli. Och den här händelsen ska enligt åklagaren ha skett i två skeende. Ett rån ska ha inletts där den här trion ska ha försökt tvinga av en 18-åring och hans vän en halskedja. De två 18-åriga männen lyckas fly från platsen och försöker då larma SOS, varpå gärningspersonerna återupptar det här rånet. Och vid det här tillfället så ska en 18-årig man knivhuggits så illa att han avlider. Och vad vet vi egentligen om de här personerna sen tidigare? De har varit kända av polisen och sådär. Ja, båda de här männen som döms nu för mord och rån är flitigt förekommande i polisens register sedan tidigare. Viktor Larsson har bland annat tvångsomhändertagits tidigare på grund av missbruk. Han är tidigare dömd för snatteri, ringa stöld och våldsamt motstånd bland annat. Och har som sagt flera domar bakom sig redan. Även den andra mannen som döms är också flitigt förekommande i polisens register sedan tidigare för flera olika mindre brott. Nu döms alltså 22-årige Viktor Larsson till 16 års fängelse för mord.